han blir riktigt bra. Ja, jag hittar det. Jag har en ponny med ett ryskt namn. What? Vad trevligt du har det här i ditt stall. Ja, det är inte så många hästar då. Det kommer vi ändra på. Vad Svea lik? Svea har 3000 star coins. Nu är du. Nej. Jag tycker mina hästar. Här är min startis. Den är söt. Jag skulle faktiskt kunna byta till den. För jag ska ju ändå ändra utseende. Så jag plockar ut det här. Så. Har du förklarat vad du ska göra i videon? Nej. Du som är så bra på att förklara kan förklara. Vi ska göra en häst- och outfit-roulette. Fast i en extrem version. Så vi ska slumpa allt som går att slumpa typ, tänker jag. Om du vill alltså. Ja. Jag är aldrig inne på det här kontot så. Din häst var ju fin med en fin outfit. Ja. Det ska vi ändra på. Nej. Okej, ska vi börja med mitt utseende eller? Ja. Vad skriver jag? Oj nej, jag råkar skicka en så arg smiley till mig nu så ska jag skicka hjärta. Jag bara, jag spelar in video så ska jag skicka ett hjärta så blir det en arg gubbe. Nej men. Jag tror att jag blev jättesur. Inte meningen. Ja men vi börjar med ditt utseende. Ja. Då går jag in i modet här. I mode. Ändra utseende. Att du spelar in nu då så att du inte måste göra om det här. Jag spelar in. Det är mitt. Jag har redan ändrat, det kostar. Jag skitsamma. Vi kör. Men du var ju så himla rik, så det spelar ju noll. Ja, nej. Jag undrar hur jag såg från början. Ingen aning. Jag har knappt sett det här. Eller alltså, jag visste ju att du hade det, men jag kom inte att tänka på det förrän du sa det. Okej, hur många finns det? Jag försöker tänka på det så gud, för vi gjorde ju precis det här på mitt konto precis innan, men jag har ju glömt. Börjar vi med ansiktet. Okej. Många klick. Jag tänker att du klickar på den vänstra pilen. Nej, högra blir det. Okay. Jag och höger och vänster, alltså. Och så tänker jag att jag säger ett antal klick. Och om det finns, vi säger att jag säger 7 och det bara finns 3, då får du ändå klicka 7 klick så att du går om ett varv. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår. Men du ska klicka 8 gånger på ansikte. Okej. Okay. Ja. Och frisyr det, där ska du klicka 12 gånger. Nej. Hårfärg. Där ska du klicka 4 gånger. Ja. Och ögon. Där ska du klicka 13 gånger. Vänta. Jag måste klicka tillbaka. Där. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja. Och smink. Där ska du klicka 5 gånger. Okej, nu är jag klar. Är du nöjd? Ja, jo, men jag är klar. Nöjd. Nöjd okay. Med mitt verk jag, som jag inte har sett än. Se vad du ploppar upp okay. Nu. Okej, ska vi se. Du har ett nytt trevligt hus. Nej, jag skulle inte påstå det. Vänta, jag måste ta mig glasögonen så du kan ta se. Ta dig glasögon och hatten. Ja. Alltså, jag fattar inte hur du lyckas få. Alltså, kolla mitt smink. Åh, du fick papegojsminket! Ja. Fint! Ska vi ta hästen nu då? Kolla vad snygg prinsess är. Oh, men gud, jag är lite avundsjuk. Men alltså, det är bara sminket som är konstigt egentligen. Alltså, jag önskar att de gjorde fler korta hår. Okej, ska vi ta... Ja, det är fler korta och fler långa. Hästis. Ja. Vänta, jag måste ta en titt på hur din häst ser ut nu. Ja. Den är väldigt söt. Bebis. Okej. Okay. Mm. Och den här var gratis. Okej, okay, då börjar vi med... Pälsen. Ja. Då ska du...
Klicka 14 gånger. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah, och manen. Där ska du klicka 7 gånger. Ah! Nej. Är du Du nöjd? inte låt... Nej. Ja. Ja. Men du får inte låta så nöjd. Okej. Ja, är du redo att visa dig? Ja, det kommer jag. Ja. Var är din häst då? Jag ser bara dig. Åh! Det är nästan som min Thunder Dancer. Ja, tänk om den hade fått vit man. Ja, då hade du haft den finaste. Jag är inte partisk eller så, men den är den Sätter finaste. vi på oss hatten. Och så sätter vi på oss glasögonen så vi gömmer det här. Ja, men det ska jag ju ändra på sen, så att det är lugnt. Så vad var det nu? Köpa häst? Ja. Men nej, vi ska byta hemstall först, om du Ja, vill det. vi byter hemstall. Okej, du får göra som jag gjorde. Alltså om du öppnar kartan och så bara Okej, cirkulerar du med muspekaren runt tills jag säger stopp. vänta, jag ska bara komma Och om ut det här. kommer någonstans där det inte är så tänker jag att du får ta det som är närmast. Till exempel om du får Dinodalen, då får du väl ta typ Veildale, antar jag. Okej, nu börjar Yes. jag. Alltså, det blir mitt emellan Fort Pinto och Morland. Men, ja, du kan snurra igen då om du... Ja. Snurrar du? Ja, jag snurrar. Men sch! Alltså den skriker och skriker, jag vet inte vad den vill! Det är min andra telefon. Stopp. Starshine-ranchen är väl närmast? Då får du åka dit. Ja, då tar jag transport till Figge. Ja, just det, du har inte varit där du heller. Nej. Det var så nice när det fanns en gratis transport ifrån Morland dit. Ja. Men jag borde väl kunna komma in där ändå, va? Ja, alltså jag kunde ju springa dit, jag kunde ju åka i transporten fast jag inte hade varit där innan med Vanessa. Det spelar ingen stor roll. Jag pratar med Josh bara, jag tror att jag har transporten nu. Gud vad seg min häst är. Ja just det, den är level 6 och röd. Tur att du ska köpa en ny då som du kan glömma bort och misshandla. Eller misshandla, vanvårda och strunta i. Låter den svälta bort, tyna bort. Ja. Gud vad segt det här går. Det här ger mig liksom tillbakablickar hur jobbigt det var att levla upp ett nytt konto när man var så himla seg och sprang och gjorde alla uppdrag. Jag har levlat Princess till level 17, men jag har mest fokuserat på huvuduppdragen. Jag har jättemycket andra, jag skulle nog få upp Har den du i 18 i alla Princess fall. i 17 redan? Ja. När skapade du det kontot? Alltså det var ganska länge sedan. Vi var ju jättemånga som gjorde Princess-konton samtidigt. Och sen så spelade jag en del, och sen så var jag inte inne på kontot på flera månader och sen så började jag spela på det igen, för jag har inte haft något på Halo att göra sen. Men Alltså jag är ju gud, alltså klar med ödesridningen och jag är klar med ugglan och allting. Men det känns ju som ni skapade de kontona nyligen. Nej, alltså det var ganska länge sedan. Jag kan kolla. Jag köpte Stardew för första gången på Princess. Okej, nu är jag här. Ja, det är bara Oj, vad fort det går! Okej, gör till hemställ. Ja, och så får du Så. bjuda in mig. Nej, vi ska ju köpa häst Ja, först! det ska vi göra. Ah, du får... Kom och gå till transporten. Ska jag som du gjorde. Och sen så tänker jag att vi bara väljer ett plats. Ett Ett område. plats, ja. Du vet vad jag menar. Jag står Oj. här ute så ser alla att jag inte fuskar. Ja. Jag har ju ingen aning om hur många transporter du har och vilka du har upplåsta. Men jag tänker att du ska åka med transport nummer 9. Finns det hästar där? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, det är Morlandstallet. Hur? Alltså, vad sjukt! Jag fick ju också den, minns du det? Ja. Fast du hade ett helt annat, jag tror du tar nummer 11. Men då så, om du håller på Morlandstallet och så går du 4 neråt. 1, 2, 3, 4. Det blir Starshine Ranchen. Well done!
Det var skönt, vi är redan här. Då backar jag. Nu ska vi räkna hur många hästisar det finns här. Alltså här finns det ju bara fina hästar. Mm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag ska gå in på random.org. Jag har räknat, jag har börjat räkna med den bruna som den står här. Här. Ja, det är nummer 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag var tvungen att räkna igen. Jag har inte en sån här häst, inte ens på Sasha. Oh, men de är kul. Fina. Ja. Random.org. Hoppas det blir nummer 2. Alltså jag tycker att alla är jättefina. Det är ingen av de här som jag typ bara, åh nej, den skulle jag inte vilja ha. Mm. Men jag tycker den ena är jättefin. Jag får den inte att funka här, hallå? Minst 1, max 8. Nummer 5 ska du ha. Så det blir... Oj. 1, 2, 3, 4. Den här blir det. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Fin! Den är jättesöt. Okej. Köphäst. Okej, så var det här namnet då? Jag tänker att jag tar mellan 1 och 25. Ja. Då ska du slumpa namn 8 gånger. Nu gör vi lite annorlunda mot vad du gjorde. Ska jag slumpa namn 8 gånger? Ja, du ska klicka 8 gånger på slumpgrejen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atom Rebel. Ja, ni vet du vad sjuan var? Nej. Sjuan var spider någonting. Fan! Så Atom Rebel blev det. Mm. Är du nöjd? Ja, jo, men det låter bra. Då köper jag den. Och sen ska vi göra outfits. Ja, nej. Du får gå hem, gå till ditt hemstall, hämta din nya häst och bjuda in mig. Mm. Så, jag tror att det kommer bli jättefint faktiskt. Jag tror på dig. Det tror inte jag. Men jag tror det kommer bli jättefint. Alltså det känns som att det ska börja åska här. Mm. Det är riktigt så här. Jag vet inte. Så det är ändå ganska kallt, men det känns som att det skulle kunna göra. Ja, vi har ju riktig höst, för vi har ju orangea trä nu. Ja, vi har bara... Ja, men det har typ börjat bli lite kallare, det blir mörkt fortare på kvällarna. Och så har det så här... Det har duggregnat en del, men det är rätt skönt för det var torrt. Okej, ska sjukt bjuda att vi bor så långt ifrån varandra och ändå i samma land. Ja. Alltså jag har balkongdörren uppe så det är inte så jättekallt. Men jag har fönstret öppet, men nu kom det in 1000 flugor. De börjar bli så slöa med. De sitter där, man kan typ så här vifta på dem. Och de bara... Nu kommer jag här. Yes. Okej, vi började väl... Vi började med hästen, va? Gjorde vi inte det? Och så började vi med tränset. Ja. Och så säger jag att det är 3 rader. Men då räknar jag åt sidan liksom, inte neråt. Vänta. Ja, ja, bort. Nästa. Ja, men jag... Hur många gånger måste man klicka på den här? Det tog jättelång tid när jag gjorde också. Okej, vad sa du? Hästutrustning, då tar vi träns, va? Ja, precis. Vi börjar med tränsen. Ah. Och då så ska du ta... Nu ska vi se. Alltså det finns ganska många ju. Ja, de översta kan du väl inte ens använda? Inte det Marvari-tränsen? Ja, nej, jag kan inte använda dem. Okej, men du ska ha på den mittersta raden. Ja. Om du förstår vad jag menar. Och sen så ska du bläddra ner... Det finns det, men vi säger 17. Okej. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Köp. Det var billig. Nice. Okej, kör brak. Då ska du ha den första raden. Ja.
Och sen så ska du bläddra ner 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Men vad fan är det här? Blir det ful? Ja, sadlar. Yes! Då ska du ha tredje raden. Ja. Och sen så ska du bläddra ner 5. Ja, inte så farlig. Blir det fint? Nej. Oh. Men ska vi köpa en sadelväska nu på en gång om du ska köpa ett Ja. husdjur med? Då ska du ta den första raden och ta nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Och sen tar vi dekorationer. Vill du ha benlinder och svans och manrosett? Min häst kunde ju inte ha benlinder när vi gjorde. Ja, men vi tar allt. Allt! Oh, nu! Vi tar mittersta raden, nummer 4. Det låter som en så här bingo-utropare. Eller vad Ja, heter det? Vet du vad jag ja, menar? ja. Och sen... dekorationer. Alltså, De är då ju lite tar svårt. du... Ja, jag vet, de är blandade. Ta den första bandsdekorationen du ser. Ja. Och sen tar du den tredje mandekorationen du ser. Okej. Alltså vi har ju så himla olika, alltså det är det här som är rätt kul med olika konton. Alltså så länge man inte visar de ägda, alltså trycker på visa ägda, Ja. så kan man ju typ inte fuska genom att kolla vilken den andra ska ta. Förstår du vad jag menar? För Ja. då är ju de borta ur shoppen, då ser man ju inte dem. Men precis. Ja, men då har Jag jag köpt. sitter inte och pruttar ifall det där hördes, jag flyttar mitt armstöd. Okej, ska vi ta gubben då? Yes, Tar nu. vi överdel? Över det, typ tröja och sånt. Ja. Här gjorde ju du mig skitful på något sätt. Sluta. Jag tänker att du tar den mittersta raden och så tar du nummer 6. Nej, 6. Ta nummer 6. Sex. Yes. Ja. Händer. Då tar du första raden och nummer 13. Ja. Och så tar vi huvud. Då tar du den mitt... Vad sa Jag började skratta för jag såg katten. du? Du tar mittersta raden och nummer 4. Mittersta rad nummer 4. 1, 2, 3. Janne! Blir du ful? Ja. Ah, Ben. känns bra. Då tar du... jag tycker 4 är en bra siffra, så vi tar den tredje raden och nummer 4. Nej. Jo, jag tycker vi gör det faktiskt. Vilka... Fötter. Ingen aning om vilka det är du har. Princess har ju ändå köpt lite kläder på. Fötter, det är lite svårare du. Jag tänker, vi har inte bläddrat något på en stund. Så undrar hur många det finns. Jag tänker att du får ta den mittersta raden och så bläddrar du till nummer 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Accessoarer. Du ska ta den i mitten och ta nummer 10. Finns det så många? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 fanns det. Finns det 9 stycken? Ja. Ta nummer 8 då. Så, nu har jag köpt allt. Det ska bli intressant att se Ja, dig. okej. Ser du Jag mig? har ju duschat hos dig. Ja. Ja. Okej, ska vi börja med hästen? Yes. Då har vi Tränset. tränset. Åh, söt han är. Ja. Och vad vill du se nu? Schabrak. Yes. Aha. Och sadel. Sadel. Oh, den är ju fin. Så har vi sadelväskan. Ja. Och så har vi benlindar. Vad fint. Och så har vi svansdekorationen. Och så har vi tränsdekorationen.
Ja, just det, de är på den sidan bra. Ja. Jättefin! Vill du se gubben nu? Ja! Okej. Okay. Då ställer Kom jag och mig ställ här dig i. här framför mig så jag ser dig ordentligt. Här. Det där bra? Ser du mig? Ja, jag ser det bra. Vad vill du börja med? Uppifrån eller Ja, men ta nerifrån? uppifrån och ner, så ta Okej. hatten. Okay. Har vi den vackra hatten. Här har vi dekorationerna. Ett par runda örhängen. Men de är fina ändå. Och så tar vi på oss tröjan. Och Ja. här har vi handskarna. Vill du se byxorna? Ja. Och så har du skorna. Mattsa i alla fall lite. Jag vet inte om det är du eller jag som är dålig då. Det är ju det, ja, jag inser att nu att det är ju jag. Du kunde ju inte styra. Fan Vacker. också. Jag tycker du är jättefin. Ja. Vi ska gå. Ska vi gå och byta frisyr på din häst? Ja, och sen ska vi ta gubben också. Ja, men vi tar karaktären då så kanske det finns en hästfrisör. Oj, nu hamnade jag i Veildale. Ja, Men men det gör väl ingenting. nej, du får gå till Jag transporten. går till transporten, ja. Och sen så tänker jag att du ska ta. Jag har ingen aning om vad du har. Jag Ta någon tänker du att tar fort pinta. ta nummer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det blev Jarlaheim. Okej, ja, men då åker vi dit då. Eller vill du åka till en annan eftersom jag var där? Nej, Du men får det välja. spelar ingen roll. Vi tar Jarlaheim. Okej. Det säger du bara för att det inte finns så hemska där. Vilken butik vill du ha? Jag tänker, ska vi ta frisyren här och sen sminket på en annan ställe? Ja. Okej, men jag tänker att vi tar den här framme eftersom vi, woho! Vi var i den andra med mitt Jag konto. hoppas jag får snyggare frilla än det här. Det märker vi. Okej, in i frisörsalongen med dig. Och så vill jag att du väljer, hur många finns det neråt? Alltså jag vet ju att det finns tre åt sidan va? Eller är det fyra åt sidan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det finns tre rader rutor och den första raden har 9 stycken, de andra har 8. Men då vill jag att Neråt. du tar den mittersta rutan. Ja. Och sen så tar du frisyr nummer 6. Ah. Nice. Nej, inte det. Nu ska det bli ful. Ja, så. Nu har jag valt det. Ska komma ut. Men det är ju fint. Ja. Synd bara att de inte har fixat den där bullen i nacken efter att de gjorde om karaktärerna. Gud, jag hatar den. Jag fattar inte varför de är så slappa med sina karaktärer, för det är ju det man ser mest i spelet. Visst om det kommer fina hästar och fina kläder, men att de inte gör om karaktärerna någonting. Och sen bara, det tar jättelång tid att göra. Ja, men det var ju tydligen inte så himla svårt att kapa av halsarna på dem. Nej, det är därför alltså jag älskar den här frisyren innan, Ja, men jag jag har ju tycker kvar det, för jag hittar ingen som jag inte. tycker, som jag. Jag vet inte. Jag har inte fallit för någon annan. Nu ska du åka med till transport nummer 4. Det är ju Glömda hedarna. Där är det ju lite då. Men då tar vi nummer 5. Då har det fått pinta. Yes! De har väl bara vanligt smink, va? Eller? Men jag minns inte. De har ju stängt ner ena frisörsalongen så det finns väl bara en nu. Det är sällan jag går och kikar. Ja men jag med, alltså det blir liksom inte av. Nej. Vilken blir det nu då? Den här borta antar jag, för den här har de ju stängt Oj, igen. den har ju bommat igen helt. Japp, de har till och med murat igen dörren. Alltså, varför har de gjort det? Jag vet Det är inte. jättekonstigt. Här! In och bli sminkad. Oj, där kom det någon. Nej, hej hej. Kom och sprang. Okej, smink. Oj, då har vi 1, 2, 3, 4. Då har vi 5 rader på första rutan, de andra är 4 neråt.
Men då tar du den tredje och sen så tar du nummer två. Men... Det blir ful. Men det är ju typ samma, nästan. Ja, men då kan vi välja en Kolla! ny. Nej, men kolla! Jag är grön ögonskugga. Jag ser ut som en tant. Jag tycker du är fin ändå. Ålders hörst. Okej, husdjur nu då. Yes. Jag tänker vi ställer oss i transporten igen och sen så får du... Ska vi se. Jag vill att du ska gå in och så åker du till transport nummer ett. Nej, två. Figo. Ja, där finns det husdjur väl? Tror det. Brum, brum. Oj, jag trodde klockan var mer än vad den var. Det känns så, men alltså för mig så tror jag att det är för att det är så myllet ute, det är mörkt. Ja, men vart har de husdjur då? Jag är De är förvirrad. Jag väl här borta. Kom, brukar kom, inte kom. Kom. köpa husdjur. Vi köpte en sadelväska innan, va? Ja, jag har den på mig. Är husdjuren här? Är det Yes. mat? Eller? Nej. Här är djur. Jag har ingen aning om hur många det finns dock. Vänta, jag har ett uppdrag här. Jag måste lösa upp det så att jag kan köpa. Okej. Så, nu. Hur många finns det? Ja, det finns ju bara tre Ah! Men då tänker jag att du ska ta nummer ett. Jag tänker att den blir nog fin. Ja. Jag minns inte, är det ekorrar? Ja, det är ekorrar. Tre ekorrar bara. Okej, nu ska jag säga hej till Korre. Korre! Den matchar ju hästen i alla fall. Ja. Jag hade velat ha den svarta med lila ögon. Den är söt. Men de är söta allihopa tycker jag. Men Ja. är det något mer vi ska... Din hästfrisör, kom. Ja, just det. Det glömde jag bort. Brum, brum, Visst finns brum, det en brum, frisör brum. här? Den här borta. Akta på dig, djura. Mosa han. Ja. Ja, då åker vi in här. Hur många finns det? Alltså jag tänker du kan säga nummer bara. Alltså 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 finns det. Då ska du ha nummer 4. Nej, jag vill ju ha femman. Nej, här blir det nummer Det 4. var ju fina flätor. Ja, men nu är det nummer 4. Ja, här är nummer fyra. Jag tänkte inte på att quarterhästarna hade egna. Men den var Jag blir lite längre. väl fin? Ja! Jag tycker att du är jättefin. Tack. Du måste också hitta ett offer. Kom, vi... Jag tycker vi Nej. kan gå till ranchen. Nej. Kom, vi springer dit. Jag är inte så snabb. Du skulle ju kunna ringa hem. Just det, trögar. Nej, alltså jag tycker inte du är trög. Det är bara ibland så... Glömmer jag saker? Jag tänker att du glömmer typ att tänka efter lite kanske. Ja, okej. Finns det någon men det finns ju ingen människa här. Ja, vänta, jag ska komma dit också. Jag ska skriva Oh my god, Sasha Daskula skulle på ranchen. Ingen vet ju om mitt det här kontot. Är det den? Nej, efter denna video kommer de ju se. Jag har haft det hemligt i 7, 6 år. Och inte längre spela. Och sen... Showtime! Jag undrar vad folk kommer säga om jag skriver Oh my god, Sasha Daskula. Får kolla. Jag ska Och bara se just hur det, vi är folk... på en annan server. Precis. Vi är på Hazy Shore. Ja. Okej, men vi Jag glömde står här. bort det. Det enda man hör är typ som kyrkor i bakgrunden. Passande. Jag svarar ju!
Hallå? Jaha? Kolla, den reagerade när jag skrev. Ska se då om jag skriver så här. Jenny, kom du ihåg när jag skrev från Riley i Global? Och folk trodde inte på mig. Ful. Jenny, jag tycker vi går tillbaka till våra server. Gillar de inte din outfit? Nej. Typiskt du. Okej, okay, men ska vi säga hej då? Det kan vi göra. Ja. Tack för att ni tittade. Hej då. Hej då.